Kära medjare, jag vill ge er en segerrapport ifrån vår konferens i Kalmar. Det var fantastiska dagar. Och jag vill börja med att ge rikta ett speciellt tack till var och en av er som har bett för den här konferensen och som ber överhuvudtaget i den här rörelsen. Jag är så tacksam till Gud för var och en av er, för det är genom era böner som den här konferensen kunde hållas. Och även vill jag tacka de av er som har offrat och gett ekonomiskt för att vi kunde, så att vi kunde genomföra den här konferensen och betala alla räkningar. Det är ett sånt fantastiskt mirakel och ett under. Så vi är så tacksamma för den här konferensen. Den uppfyllde alla våra förväntningar som vi hade faktiskt. Och framförallt är vi så tacksamma därför att Herren var där. Det här var inte vår konferens, utan det var precis som Herren hade talat till oss innan. Det här var hans konferens som han inbjöd oss till. Och han var där och mötte med oss på ett sånt fantastiskt sätt. Så vi prisar Gud, ger honom all ära för det som han gjorde under den här konferensen. Det var en ljuvlig andens frihet och enhet. Det hade vi bett om väldigt mycket, att den här ljuvligheten av bröder som bor endräktigt tillsammans, som det står om i psalm 133, att det skulle få prägla konferensen, därför att det var det som skulle bana vägen för det andliga genombrottet som vi bad om att Gud skulle ge oss under den här konferensen. Och det fick vi vara med om, så en ljuvlig atmosfär av endräkt, utav kärlek, utav frihet, både bland ledarna i konferensen och även ibland alla deltagarna som kom från olika bakgrund, olika sammanhang, olika bönerörelser, men vi var alla endräktigt samlade inför Herren. Ledarkonferensen var begränsad till 150 personer och den blev fullsatt. Vi är så tacksamma för vad Gud gjorde. Jag vill säga med en gång att vi kommer att lägga ut nu den här undervisningen på YouTube allt eftersom vi blir klara med redigeringarna, så att ni kan få ta del av det som hände. Sedan den stora konferensen då som började på fredagskvällen, det är svårt att kunna beräkna exakt antal, men det var någon som räknade på fredagskvällen att det var 500 samlade, och jag vet att det var ännu fler på lördagskvällen. Så någonstans uppemot 600 samlade som mest. Bönedagen som vi hade då med fasta och bön från klockan 9 på lördagen, den varade i 6,5 timmar oavbruten bön. Och jag måste säga, jag har nog aldrig upplevt en sån stark bönens ande någon gång som under den här konferensen. Och det här är ett resultat av alla som ber nu. Vi har kommit in i en sådan smörjelse, en sådan kraft i bönen, att det börjar att hända saker på allvar nu. En av de profetiska syner som vår älskade broder Gösta Bergqvist hade fått se när det gäller konferensen, han såg den här flera gånger, att konferensen skulle vara som en isbrytare som skulle bana väg, bryta ner allt motstånd för att bana en ny väg för Herren. Och själva kraften i den här isbrytaren, det var ju då bönens ande och kraft i konferensen. Och vi fick uppleva det här som verkligen ett svar på bön. Det var väldigt mäktigt att se. Och jag kan säga att om vi fortsätter nu att be på det här viset, så kommer ingenting att vara omöjligt för Herren. Det står ju så också i Guds ord att allt vad vi med tro ber om i vår bön, det ska vi få. Ingenting kommer att vara omöjligt för oss.
Så vi ska fortsätta att bygga vidare i det här bönarbetet. Jag är full av segervisshet på ett sätt som jag aldrig varit tidigare i hela mitt liv när det gäller Sverige och Nordens länder. Och jag vill börja med att läsa ifrån de välkända verserna i Matteus kapitel 16. Eller den välkända versen där ifrån vers 18. Matteus 16 och 18. Där Yeshua, Jesus, säger så här: jag säger dig, du är Petrus, och på denna klippa skall jag bygga min församling, och helvetets portar skall inte få makt över den. Här ser vi att Yeshua, Jesus, har lovat att han ska bygga sin församling och att ingenting ska kunna stoppa det. Och det är vad som händer när vi ber, vänner. Då kommer Herren att bygga sin församling, och han är ingen förlorare. Han är segerfursten som har vunnit seger och har namnet över alla andra namn. Så när vi går med honom så går vi i ett segertåg. Och det här är så... Jag måste säga, jag har aldrig upplevt den här segervissheten så starkt som vad jag gör just nu. Och konferensen i Kalmar var en sån enorm uppmuntran. Jag vill ge en lite grann profetisk tillbakablick nu på bönesvar som vi har sett sedan förra konferensen vi hade i Sverige. Den första nordiska bönekonferensen som vi höll i Solnahallen 2020. Det är alltså nästan exakt 4 år sedan vi hade vår förra konferens i Sverige. Vad har hänt sedan dess? Ja, jag vill bara rapportera några av de saker som jag upplever som enorma bönesvar, om att vi håller på att inta ny mark och att vägen håller på att beredas för väckelse och ett andligt genombrott. Det första tecknet på det här, det är ju att sedan förra bönekonferensen då för 4 år sedan, så finns det ett antal kända profiler som Herren har flyttat på, som har stått i vägen. Det första exemplet på det här, det är affärsmannen Per-Olof Eurell, som har haft ledande positioner i den karismatiska rörelsen i Sverige, till exempel både i Världen idag och Skandinavisk teologisk högskola och även i andra sammanhang. Han kom ju ut med en bok nu där han öppet erkänner HBTQ-rörelsen som att den är förenlig med Bibeln. Det här är ju alltså totalt bibelstridigt. Han har blivit tagen åt sidan på grund av det här. Det hindret i andevärlden som han har gjort som en ledande profil inom den karismatiska rörelsen i Sverige, det är faktiskt ett enormt andligt genombrott. Ett annat exempel på det här, det är ju pingstledaren Daniel Alm, som gick ut offentligt väldigt kraftigt emot vår bönekonferens för 4 år sedan. Det här säger jag inte med någon skadeglädje på något sätt, men nu har han avslöjats att han har varit involverad i sexuell omoral och blivit tvungen att stiga åt sidan. Det här är Gud som håller på att rensa upp i sin församling, flytta på sådana som har haft framträdande positioner och inte varit redskap som Gud har kunnat använda, utan tvärtom har gått emot det som Gud vill göra i vårt land. Det här är, man upplever en frihet i anden nu över inte bara Sverige utan hela Norden faktiskt, därför att Daniel Alm har ju påverkat inte bara svensk kristenhet utan också Norden i stor utsträckning som ledare för pingströrelsen i Sverige. Och ett tredje namn som kan nämnas, det är också föreståndaren för Philadelphia-församlingen i Stockholm, Niklas Piensoho, som har gått tvärt emot Bibelns undervisning när det gäller homosexualitet och försökt att då
med sin tvivelaktiga och felaktiga, ska jag säga, bibeltolkning erkänna det här som att det är fullt acceptabelt i en kristen församling att vara homosexuell. Det här har ju gjort att han har tappat redan enormt inflytande över som han har haft tidigare, och församlingen som han förestår har ju stora svårigheter nu, inte minst ekonomiskt. Man har fått avskeda flera utav ledarna i församlingen. Det här är Gud som håller på att rensa upp emot sådant här som har stått i vägen för den helige ande. Det går en skiljelinje nu här i Kristi kropp mellan avfall och upprättelse, mellan avfall och helgelse, mellan besmittelse från världen och helighet inför Gud. Och det här kommer att fortsätta. Och vi ska be att det här svärdet som nu går genom Kristi kropp ska ännu mer åtskilja det som inte är ifrån Herren, ifrån det som är äkta. För vi kan inte halta på båda sidor, vänner. Bibeln förklarar att vi måste fly bort ifrån sjökoväsende. Jag vill läsa ett par bibelord om det här. Det första ifrån Uppenbarelsebokens 18 kapitel. Jag ska läsa de 5 första verserna där, som talar så tydligt om det här att vi måste dra ut ifrån sådant som är förknippat med avfall ifrån Guds ord, om vi vill få del av Guds välsignelse. Det står så här i Uppenbarelseboken 18 från vers 1. Sedan såg jag en annan ängel komma ner från himlen. Han hade stor makt och jorden lystes upp av strålglansen från honom. Och han ropade med stark röst och sa: fallet, fallet är det stora Babylon. Skökan alltså, som kommer att mista sin makt till slut. Men istället kommer Gud att få fram en helig och ren brud redo för Messias ankomst. Och det är i det segertåget vi går. Det kommer inte att vara utan kamp, det kommer inte att vara utan strid och det kommer inte att vara utan lidande. Det var det första budskapet som vi lyfte fram i konferensen i Kalmar. Vi måste bereda oss på lidande, att lida för Guds skull, för evangeliets skull, för troheten till Guds ord. Fallet, fallet är det stora Babylon. Det har blivit en boning för onda andar, ett tillhåll för orena andar och ett näste för alla orena och avskyvärda fåglar. Det är så att det som en gång har varit äkta, det som en gång har varit rent, det som en gång har varit väckelserörelser har på grund av kompromiss med världen blivit fyllt av orena andar. Och då står det så här sedan i vers 4. Och jag hörde en annan röst från himlen säga: gå ut ifrån henne, mitt folk, så att ni inte tar del i hennes synder och drabbas av hennes plågor. Domen kommer att gå över all kompromiss med Guds ord, över all orenhet, över allt sjökoväsende. Och Gud kallar oss att vi måste dra ut ifrån sådant om vi vill undkomma den här domen som kommer att komma över avfallet. Så det handlar inte om att vara kvar och försöka påverka det här nu inifrån på något sätt, utan i det som Guds ord säger kommer att komma i den yttersta tiden så tydligt och klart. Det kommer att bli ett starkt avfall. Och då måste det ha funnits någonting som man har fallit ifrån. Det vill säga, det är en kristenhet som avfaller ifrån den levande guden, ifrån trohet till Guds ord. Och när det gäller det avfallet så måste vi lyda Guds ord och dra ut ifrån sådant så att vi inte besmittas av det. Det här förklarar ju Paulus ännu tydligare i andra Korinthierbrevet 6. Jag ska läsa vers 14 till 18. Det här är väldigt viktigt. Paulus skriver så här: gå inte
som omaka par i ok med dem som inte tror. Alltså det här är den falska ekumeniken som Gud varnar oss för. Och vi har ju bett om att vi ska få se en andens enhet grundad i Guds ord växa fram i vårt land. Och innan jag läser vidare i den här texten här så måste jag bara säga att vi är så... Det är så fantastiskt att se hur den här andens enhet börjar växa fram. Inte minst i Sverige genom det som nu kallas för Tillsammans för Sverige, lett av pastor Johnny Foglander, där alla bönerörelserna nu är i en gemenskap med varandra, välsignar varandra och står tillsammans. Det här är ett sånt enormt stort bönesvar där vi har ropat om att vi ska få se denna andens enhet på ordets grund utifrån en ödmjukhet inför varandra, utifrån att vi är villiga att välsigna varandra och be för varandra. För vi ska inte vara en del av den falska enheten som också har varit så framträdande inom svensk kristenhet överhuvudtaget i Norden under senare decennier. Det står så tydligt här: gå inte i omaka par med dem som inte tror. Vad har väl rättfärdighet med orättfärdighet att göra? Vad har sånt som stämmer med Guds ord med uppror emot Guds ord att göra? Vi får inte beblanda oss med sådant. Eller vad har ljus gemensamt med mörker? Hur kan Messias och Beliar komma överens? Eller vad kan den som tror dela med den som inte tror? Vad kan Guds tempel ha för gemenskap med avgudarna? Vi är den levande Gudens tempel, till Gud har sagt: jag ska bo hos dem och vandra med dem, och jag ska vara deras Gud och de ska vara mitt folk. Och så kommer det här nu, samma uppmaning här i vers 17 som i Uppenbarelseboken. Därför säger Herren: gå ut ifrån dem och skilj er från dem och rör inte vid något orent. Men det här är Guds ord. Vi måste hörsamma det som Gud säger så tydligt och klart. För då står det: då ska jag ta emot er. Och jag ska vara en fader, er fader, och ni ska vara mina söner och döttrar, säger Herren den allsmäktige. Det kommer oerhört allvarliga och svåra tider framöver. Och då måste vi dra ut ifrån allt som kompromissar med Guds ord, om vi vill ha Guds beskydd. För när vi gör det, när vi inte kommer vid någonting som är orent, då säger Herren: då ska jag vara en fader för er. Jag ska ta emot er, jag ska vara er far och ni ska vara mina söner och döttrar, säger Herren. Och de som är Guds egna kommer han att bevara, han kommer att ta hand om dem i den sista tiden oavsett vad som händer. Men vi kan inte besmittas med avfall. Och jag vill säga det här att vi kan inte göra anspråk på att vara en profetisk församling som ett salt och ett ljus i mörkret, och samtidigt som en lokal församling vara ansluten till ett samfund som är med i SKR. Det går inte att kombinera. Det går inte att försöka tro att ja, men genom att vi är med i den här sammanslutningen och vi står med i de som har ett inflytande i samhället och det liksom vi försöker att påverka inifrån. Det är inte Bibelns väg. Och det är klart, här måste vi välja antingen eller. Att vilja vara, jag säger det återigen, en profetisk församling som vill vara ett ljus i mörkret och ett salt i förruttnelsen, då måste vi dra ut ifrån all besmittelse med avfall och orenhet.
Det går inte att vara ansluten till ett samfund som är med i SKR och samtidigt tro att man kan vara en profetisk församling och som en vägledare i den sista tiden för vad Gud ska göra. Det kommer att komma ytterligare upprensningar på det här området framöver. Och Gud har börjat med ett reningsverk och han kommer att fortsätta med det. Ett starkt bönämne som vi hade, jag ska gå vidare här nu till nästa punkt, och det är att tala om det stora bönämnet som vi hade, kan man väl säga, under konferensen i Kalmar. Det var att vi ska få se en ny generation frimodiga väckelsepredikanter i Nordens länder. Som står fria ifrån allt sånt här avfall, ifrån alla uppbindningar med sånt som är orent, så att de kan tala som väktare ifrån himmelen och skaka om kristenheten. Och det här, jag vill bara ge ett litet exempel här på det här. Det här är en rapport som kommer från en väldigt ung pastor som inte varit frälst många år. Han kom fram till mig och berättade att han kommer inte från något som helst kristet sammanhang, men han och hans tvillingbror blev oberoende av varandra frälsta medan de satt i fängelse. Han kommer ifrån en bakgrund utav kriminalitet, utav droger, men Gud har frälst honom och gjort honom till pastor i en ny församling i Sverige. Han skriver så här i en rapport, och det fantastiska är att, och han tackade mig också för den undervisningen som jag ger ut. Han sa att under de senaste 2 åren så har jag levt på din undervisning och på pastor Kenneth Wittiks undervisning, pastor Kenneth Wittik i Finland. Jag är så tacksam till vad Gud gör utifrån att man tydligt och klart förkunnar Guds ord. Han skrev så här i en segerrapport efter konferensen. Jag citerar hans sms till mig. Jag tar ut lite grann sådant som gör att jag inte vill att han ska bli offentliggjord här på fel sätt nu. Jag är en av de 2 som åkte till Kalmarkonferensen och som Raul Åkesson, han som är leder nu bibelspridningen av boken om hopp i Sverige till alla hushåll i Sverige. Och som Raul Åkesson, alltså han var med oss på konferensen, berättade om. Jag fick tilltalet nytt vin i nya säckar för 3 år sedan. Och Herren ville göra något nytt, och så nämner han hemstaden där han kommer ifrån. Så vi startade en församling. Och på julafton för några veckor sedan var vi som församling ute i olika områden i vår stad för att dela ut matkassar till behövande och dela ut biblar. Det var just boken om hopp som vi delade ut. Sedan delade vi evangeliet och vi bad för människor. Några i församlingen besökte ett vandrarhem där många med starkt missbruk och de som är hemlösa brukar hålla till. Där träffade de en man som är över 60 år med grovt missbruk och olika former av kriminalitet som bakgrund. Han har bokstavligen förlorat allt och väntar nu på en rättegång om grova brott som kan leda till många års fängelse. De fick prata med honom, dela mat med honom, bibel och be för honom. De delade kontaktuppgifter, men vi har inte hört någonting från honom på flera veckor. Men när vi var på väg hem efter Kalmarkonferensen, när vi sitter i bilen, så ringer telefonen och det är mannen från julafton då som vi hade besökt. Och han är helt desperat efter ett nytt liv. Så vi bjöd honom till vår gudstjänst igår, det var alltså söndagen efter konferensen då, där han i tårar bekänner Jesus som sin herre. Idag för en timme sedan fick min bror, alltså hans tvillingbror då, som är också med som ledare i församlingen, samtal från mannen som är helt överväldigad och vill nu döpa sig.
Jag upplever det som profetiskt efter Kalmarkonferensen, att det var exakt när vi åkte därifrån som mannen hörde av sig. Och det var just boken om hopp som vi delade ut på julafton. Jag tror på ett andligt genombrott i Sverige och i Norden i Jesu namn. Ja, det här är ett lite profetiskt exempel, en segerrapport på, som vittnar om någonting nytt som håller på att bryta fram i våra länder i Norden. Halleluja. Han avslutar med att säga all ära till Jesus. Var gärna med och be för den här mannen att Herren slutför sitt verk. Be också gärna för oss som församling. Och det här är alltså en stad, en av de större städerna i Sverige. Guds välsignelse över alla er bröder och systrar, underskrivet Sebastian, nämner hans förnamn här. Så den här brodern har alltså överlevt. Han kom för att kunna få en andlig far på den här konferensen för den kallelse som han har. Och det var flera som tog sig an honom. Och han har alltså levt på min och Kenneth Wittigs undervisning under de senaste 2 åren. Det här är exempel, precis som Raul Åkesson sa, på såna här som kommer att gå in i förorterna nu, i utanförskapsområdena i Sverige och även i andra delar av Norden, för att ta de här städerna, de här förstäderna med evangelium. Halleluja! Ett annat exempel som jag kan nämna om, det är en helt nyfrälst broder, han har inte ens varit frälst under 1 år, som kom fram och vittnade om hur Gud hade gett honom en profetisk syn. Jag tror det var under konferensen eller strax innan. Och kontentan av den här synen, det var att han hade sett hur församlingen nu håller på att vända tillbaka igen till mönstret i apostlagärningarna. Och det är ju det som vi ber om väldigt starkt nu. Så vi ska fortsätta nu att gå vidare. Det är som jag säger, ingenting kommer att vara omöjligt om vi fortsätter att be och om vi fördjupar den här bönen som kommer att förlösa Guds mäktiga ingripanden i våra generationer, i våra nationer. Jag är mer övertygad om genombrott, om seger, om väckelse i våra nordiska länder idag än jag någonsin har varit. Och som jag nämnde om det som har hänt bara de senaste 4 åren, hur det håller på att bryta fram någonting nytt genom att Gud flyttar på sånt som har stått i vägen. Och den här upprensningen, rensningen, den kommer att fortsätta. Och det går ett svärd igenom Kristi kropp där vi måste välja trohet i Guds ord istället för avfall ifrån Guds ord. En sak som kommer att vara väldigt viktig, och det är att inför konferensen, jag ska säga det, att inför konferensen i Kalmar så uppmanade vi ju till att också fasta på måndagarna fram till konferensen. Och det här är någonting som vi upplever väldigt tydligt och klart att vi ska fortsätta med. Från och med nu så kommer vi att uppmuntra alla som är med i Norden 714 att fasta på måndagar. Det kommer att vara en ständig kraftkälla för oss, en motor som kommer att driva det här väckelsearbetet framåt och vidare. Det finns mycket mer jag skulle kunna säga om konferensen i Kalmar, men jag ska inte göra det här nu. Det finns mycket positivt mer att rapportera, men vi kommer att lägga ut samlingarna, de flesta av dem, på YouTube, så håll utkik efter det på vår hemsida norden714.com, så kommer ni att kunna få ta del av det som hände. Jag vill säga när det gäller fastan också, att alla kan vara med på något sätt och fasta på måndagar. Även om du bara skulle kunna klara av att fasta under en måltid, så gör vad du kan. Andra kan fasta hela dagen. Så var med oss i den här fastan och bönen kontinuerligt att föra Guds verk framåt. En av de saker som Herren talade till, inte bara mig utan även fick bekräftat ifrån andra, när vi frågade Herren i fasta och bön vad det fanns för andligt motstånd nu
som behöver brytas för att vi ska få se väckelse bryta fram. Och det var förvånande för mig faktiskt, det som Herren talade till mig, och jag bad att Gud skulle bekräfta det här om det var från honom. Och då var det en annan broder i ledningen för Norden 714 som hade fått exakt samma tilltal väldigt starkt, helt oberoende av mig. Och det är att det finns ett antisemitiskt motstånd som behöver brytas ner i församlingen. Och det här är någonting som vi kommer att koncentrera oss på nu framöver, att få se den här judefientligheten som finns där djupt nermyllad inom kristenheten i Norden, att den måste få släppa sitt grepp. Och därför så har vi ju nu gett ut två stycken nya böcker. Den ena kom ut till konferensen i Kalmar som heter Vart är vi på väg? Handlar om upprättelsen av församlingen tillbaka till rötterna i Jerusalem bland det judiska folket. Och det här tror jag kommer att vara en väldigt viktig bok. Sedan, som vi ska be mycket för. Sedan en annan bok som också blev klar men ännu inte har kommit från tryckeriet. Som heter Sanningen om Palestina, som handlar om konflikten i Mellanöstern. Kriget emot Israel. Och det här är väldigt viktigt att vi tar, att vi får en undervisning från Guds ord om vad som är sanningen om den här konflikten. Och jag vill ge ett exempel på vad som hände nu på sista samlingen i Kalmar, där vi ägnade då sista avslutande mötet att just be för det här. Det är för att Gud sa till oss, det här är ett fäste som måste brytas över kristenheten i de nordiska länderna. Och på det sista mötet så var det min fru Harriet som gick fram och rapporterade om det som har hänt nu i kriget i Israel. Den fruktansvärda massaker som ägde rum den 7 oktober. Och när hon beskrev det här så blev det ett väldigt allvar som kom över oss allesammans. Och det märkliga är att konferensen i Solnahallen för 4 år sedan, så blev det ett motstånd när det gäller detta med familjen och äktenskap och det som har med mannens och kvinnans roll i hemmet att göra. Det blev motstånd när det gäller det. Det var inte det som kom upp nu i konferensen i Kalmar, men däremot blev det motstånd när det gäller det här med Israel. Låt mig bara få läsa alltså ifrån första Mosebok kapitel 12 och vers 3, det som är så alla känner till så väldigt väl, men det är så oerhört grundläggande. Vi läser de första 3 verserna här. Därför om vi vill se Guds välsignelse över församlingen i Norden, så måste vi vara en församling som välsignar Israel och det judiska folket. Och kan vi inte göra det, så kommer vi inte att få se det andliga genombrott som vi längtar efter. Det här är en så oerhört viktigt stridsfält. Och det är en enorm andlig strid förknippat med det här. Så jag läser bara om Abrahams kallelse här nu i första Mosebok 12 från vers 1. Herren sa till Abraham: gå ut ur ditt land och från din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort, och du ska bli en välsignelse. Och så kommer det då i vers 3. Jag ska välsigna dem som välsignar dig. Alltså Abrahams efterkommande genom Abraham, Isak och Jakob. Det som blivit Israels folk. Det är det vad Bibeln handlar om. Jag ska ta upp det om en liten stund ytterligare här. Men det här är så oerhört viktigt. Alltså, jag ska välsigna dem som välsignar dig. Och förbanna. Det Gud säger, jag ska förbanna den som förbannar dig. Och nu är det så att i den hebreiska grundtexten så används
två olika ord som är översatta, båda de här orden med förbanna här. När det står att jag ska förbanna, så Herren säger att jag ska förbanna, då används det här alltså klassiska hebreiska ordet för att uttala en förbannelse. Väldigt, väldigt starkt ord. Men andra gången som det översätts med förbanna här, där det står alltså jag ska förbanna, säger Herren, den som förbannar dig, så används ett annat ord som också översatt till svenskan med förbanna. Och det ordet har mera med att göra att man förringar, man tar lätt på, man tar det inte på allvar, man bryr sig inte. Och det räcker med att vi bara liksom säger det här med Israel är inte så viktigt. Och det, men Gud har utvalt det judiska folket, han har utvalt Israel för evärdlig tid. Och det betyder för evärdlig tid. Vi kan inte pruta av på det här. Och det betyder att Gud säger att de som välsignar det här folket som jag har utvalt för att välsigna hela världen, de kommer jag att välsigna. Men de som förbannar det folket, förringar det, föraktar, tar lätt på den här kallelsen som jag har gett det judiska folket, de kommer jag, Herren, att förbanna. Uttala en förbannelse över. Vi måste få Guds välsignelse över kristenheten i de nordiska länderna genom att vi förstår vår kallelse gentemot det judiska folket. Och det här är ett oerhört stridsfält som vi måste gå in i. Och vi måste genom bön och fasta, vi måste rycka fram positionerna när det gäller den här frågan. Därför att vi vet att nu växer antisemitismen lavinartat över hela världen. Och genom de här invandrargrupperna som nu har kommit till våra nordiska länder, som är uppväxta i ett sånt rått judehat, där man nu uttalar förintelse över Israel och att ta livet av judar. Alltså det här är ingenting vi kan ta lätt på, och det kommer att invadera församlingen om vi inte tar strid emot det. Och det måste vi göra med Guds ord. Vi måste ha klart för oss att antisionismen, alltså det som vänder sig mot den judiska rörelsen att få tillbaka sitt eget hemland, det är vår tids antisemitism. Och jag ska inte gå in på det mer nu, men jag kommer att tala mer om det här framöver, för det är så oerhört viktigt. Men i den sista samlingen då, så var det min fru Harriet som talade om allvaret med det som har hänt nu i kriget som bröt ut den 7 oktober genom Hamas massaker på oskyldiga civila. Och direkt efteråt så fick vi en som skrev på vår Facebook-sida i Norden 714. Och jag ska citera det här som den här damen, jag ska inte ge hennes namn, men det var en dam som skrev så här till oss. Jag citerar: bönekonferensen i Kalmarsalen började bra. Tack för ett fint upptaktsmöte. Jag gick dock därifrån lördag kväll mycket illa berörd över Harriets mycket långa och utmålande tal om ondskan. Okej, det får man tydligen inte tala om då, att avslöja ondskan. Hon fortsätter att skriva vidare: vi har alla sett grymma bilder i våra vardagsrum och krigets framfart. Det här underförstått handlar då om hur Israel går fram nu i Gaza. Så skriver hon ... deprimerande. Många deltagare lämnade mötet, och så skriver hon med stora bokstäver: nej, detta är fel väg! Utropstecken. Jag fortsätter att citera: ondskan och mörkret kan bara besegras genom att tända ljus och proklamera Jesus seger över ondskan. Väldigt vackra ord, jag ska kommentera dem om ett ögonblick.
Hon fortsätter: araberna är Abrahams talrika ättlingar allihop, utropstecken. Vi behöver ropa om frälsning och försoning för alla dessa. Och det är ju helt sant. Och så fortsätter hon däremot. Och inte polarisera de två folkgrupperna, grenarna av Abrahams träd. Utropstecken. Och så avslutar hon då den här kritiken med följande mening. Nej, Israel har ingen rätt att bli massmördare. Alltså, när, jag vill bara säga det, när icke-kristna, inte troende människor inte förstår vad som pågår nu i Mellanöstern och med Israel, så är det ju fullt förståeligt. Men när kristna uttalar sig på detta okunniga sätt, då är det väldigt allvarligt. Och det här är en indikation, en väldigt tydlig indikation på att vi måste nu ta strid för sanningen på det här området. Och jag ska kommentera nu det som hon skrev i slutet då, när hon, efter att hon hade förklarat att det som Harriet gjorde var tydligen fel väg att gå. Vi kommer att släppa ut det där budskapet sen, så du kan själv avgöra vad Harriet sa. Men så skriver den här damen så här: ondskan och mörkret kan bara besegras genom att tända ljus och proklamera Jesus seger över ondskan. Tända ljus. Ja, alltså det är ju helt rätt. Men detta med att tända ljus, hur gör vi det? Jo, genom att låta sanningen i Guds ord upplysa och vägleda oss. Jag ska citera här från psalm 119, dels vers 105 och sedan vers 130. Lyssna. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Det är alltså Guds ord som måste börja lysa med sitt ljus. Ja, vi ska tända ljus genom att börja förkunna vad Gud säger i sitt ord. För ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Och vers 130. När dina ord öppnas, det vill säga när de uppenbaras, så ger det ljus och skänker förstånd åt enkla människor. Och det här, den här tragiska kritiken nu som kom genom den här systern som skrev på vår Facebook-sida. Gud älskar henne, Gud älskar alla människor, men vi måste börja tala sanningen här nu. Det här, den här, hennes uppfattning av det som hände beror på att hon kan inte vad som står i Guds ord. Den enda räddningen vi har nu i den här konflikten som pågår, det är att vi måste läsa Bibeln och veta vad Gud säger i sitt ord. För vi står i en strid nu emot lögnens fader som har en målsättning att utplåna Israel. Det har han alltid haft. Abraham, Isaks och Jakobs efterkommande har alltid varit utsatta för ett förintelsehot ända sedan de blev ett folk genom uttåget ur Egypten. Genom Abrahams kallelse att komma ut ur Kaldén, för att komma till det förlovade landet. Det har alltid inneburit en direkt konfrontation med mörkrets första. Och jag vill läsa ifrån Uppenbarelseboken kapitel 12, där det står om så här i från vers 9, om den här andliga striden i den yttersta tiden. Och det har med Israel att göra. I vers 1 så talas det om den här kvinnan som är havande och som har en krona av 12 stjärnor på sitt huvud. Det här är en hänvisning till Josefs dröm om Israels folk och de olika stammarna. Men så står det så här i vers 9: och den store draken,
den gamle ormen som kallas djävul och satan. Och lyssna här nu. Han som bedrar hela världen kastades ner på jorden och hans änglar kastades ner med honom. Det står så tydligt alltså att djävulen, han bedrar hela världen. Hur ska vi kunna klara oss att inte bli indragna i det här bedrägeriet? Och det har med striden om Israel att göra. Jo, det enda sättet är genom att vi håller oss till Guds ord. Andra Thessalonikerbrevet kapitel 2. Vi ska läsa från vers 9 till och med 12. Den laglöse, och det är alltså antikrist, det är alltså djävulens hantlangare, djävulens representant fysiskt på jorden, som beskrivs här som den laglöse, det är antikrist. Hans ankomst är ett verk av Satan och sker med stor kraft. Och så kommer det här nu. Med lögnens alla tecken och under. Och med all slags orättfärdighet som bedrar dem som går förlorade. Det är den första varningen Jesus ger oss när han talar om den yttersta tiden. Se till att ingen bedrar er. Det kommer att komma så enormt starkt bedrägeri. Och nu kommer det då det enda sättet vi kan klara oss ifrån det här bedrägeriet. Det enda försvaret vi har. Lyssna. Som bedrar dem som går förlorade eftersom de inte tog emot sanningen. Vad är sanningen för någonting? Det är exakt det Jesus bad i sin översteprästliga förbön för alla sina lärjungar. Helga dem i sanningen. Ditt ord, Guds ord, Bibeln, är sanningen. Vi måste läsa den, vi måste studera den, vi måste bli genomsyrad utav det Gud säger i sitt ord för att kunna avslöja lögn och bedrägeri. För de går förlorade eftersom de inte tog emot en kärlek till sanningen. Tittade på tv istället, precis som den här damen handlar om. Vi har alla sett det här krigets framfart i våra vardagsrum. Ja visst, man matas utav det som fienden hela tiden håller på att mata fram. Det pågår mycket värre och blodigare konflikter just nu i många delar av världen. Mycket värre än i Gaza. Men ingenting utav det uppmärksammas. Men djävulen har ett förstoringsglas på just den här konflikten för att väcka ett hat emot Israel. Vi får inte låta oss bedras utav detta, vänner. Krig är krig, det är fruktansvärt, men det finns saker och ting som vi måste känna till i den här konflikten, och jag kommer tillbaka till det om en liten stund. Som alltså, eftersom de inte tog emot sanningen och älskade den så att de kunde bli frälsta. Därför sänder Gud en kraftig villfarelse över dem så att de tror på lögnen. Och blir dömda alla dessa som inte har trott på sanningen. Guds ord, vad det Guds ord säger, vad Guds ord säger. Det eviga ordet som gäller i alla tider. Och det är vad som måste avgöra vad det är som är sant och fel i konflikten i Mellanöstern. Okej? Okay? Och så står det sen, de har inte trott på sanningen utan njutit av orättfärdigheten. Men så står det i vers 13, sedan ska jag läsa vidare där också. Men vi är skyldiga att alltid tacka Gud för er bröder, Herrens älskade, eftersom Gud från begynnelsen har utvalt er till att bli frälsta genom att anden helgar er och ni tror sanningen. Ni tror på Guds ord. Så vi måste tända ljus, vi måste börja predika Guds ord. Vad Gud säger om Israel, vad Gud säger om den här konflikten i Mellanöstern. För när dina ord öppnas, upplåts, så ger det ljus och skänker förstånd åt enfaldiga eller enkla människor. Så hon skriver vidare här då. Araberna är Abrahams talrika ättlingar allihop. Ja, delvis är det här sant, men det är inte hela sanningen. För araberna är inte Guds utvalda förbundsfolk. Och nu är det på det här viset att araberna idag
är motiverade i det de gör utav islam, som har en uttalad målsättning att utplåna Guds förbundsfolk genom Abraham, inte Ismael utan Isak, inte Esau utan Jakob. Israels folk. Djävulen hatar detta folk eftersom de kommer att vara de som är nyckeln till hela världens förlossning genom Jesu återkomst till Jerusalem när de välkomnar honom. För att hela jorden ska bli full av Herrens härlighet. Frälsningen kommer från judarna, sa Jesus. Inte har kommit från judarna, utan det gäller fortfarande. Frälsningen kommer ifrån judarna. Det är utifrån Jerusalem som världen kommer att få sin förlossning och befrielse när Jesus kommer tillbaka. Det här vill djävulen försöka att stoppa. Och genom islam som påverkar alla de här Abrahams ättlingar. Ja, vi ska bedja om frälsning för araberna. Vi ska ropa till Gud för dem, för han älskar dem. Och han vill att de ska komma till kunskap om sanningen. Men de är inte Guds utvalda folk, men det är däremot det judiska folket. Okej? Okay? Så sen står det, hon fortsätter vidare med att skriva, inte polarisera de två folkgrupperna. Hallå? Det är redan en total konfrontation mellan dessa två grupper. Precis som jag sa, araberna är idag helt styrda av islam som vill utplåna Israel. Därför så pågår det en strid, och där måste vi ta ställning på Guds sida. Vill han att Israel ska utplånas? Eller vill han att Israel ska bli räddat för att bli till en välsignelse för hela världen? Läs Guds ord och förstå vad fienden håller på med. Lögnaren, djävulen och Satan som bedrar hela världen. Nej, nu måste vi börja att ta ställning för Guds ord och driva den här antisemitismen på flykten. Som förblindar människor så att de kan tala nonsens på det här sättet. Guds ord måste upplysa våra ögon och skänka förstånd så att vi förstår vad det är som pågår. Denna syster avslutar sen med att säga, nej, Israel har ingen rätt att bli massmördare. Låt mig bara säga, det här visar att man har tagit del av propaganda som framställer Israel som massmördare. Det finns ingen armé i hela världen, jag vill säga i hela världshistorien, som gör mer för att undvika civila dödsoffer mer än vad Israels armé gör. Och det finns förmodligen ingen terroristorganisation i hela världshistorien som gör mer för att medvetet civila ska omkomma i det här kriget än vad Hamas gör. Man utsätter de civila för att de ska vara levande sköldar som står i vägen för Israels armé och har ingenting emot att de offras för kriget. Man har indoktrinerat Gazas befolkning att den största äran är att ge sitt liv för Allah i strid emot Israel. Och det är tyvärr det som är orsaken till att så många civila dör i kriget i Gaza, vilket ändå är mindre än i andra konflikter. Och det här finns belagt i tidigare strider som har varit med Hamas, att det visar sig att det är färre civila som dör per stridande än i andra sammanhang. Och det beror på att Israel är inga massmördare. Alla civila dödsoffer i Gaza är den värsta reklamen eller den värsta som Israel kan utsätta sig för. Medan det däremot är den allra bästa reklamen för Hamas. Det gäller att förstå vad det är som pågår. Nog om detta. Så jag vill i avslutningen här nu lyfta fram 5 stycken konkreta bönämnen som vi ska koncentrera oss på framöver nu.
i den här striden för Israel, att vara en välsignelse för Israel, för att Gud ska kunna välsigna oss. Okej, okay? Gud har inte tagit tillbaka sin kallelse och utkårelse på Israel, även om de är evangeliets fiender. Paulus är glasklar om detta i Romarbrevet 11. Så låt oss bedja väldigt ivrigt nu för de här två nya böckerna som vi har gett ut. Vart är vi på väg om församlingens upprättelse i den sista tiden? Och som du kan beställa nu ifrån vår hemsida arielmedia.se, arielmedia.se. Och likadant så kan du också nu börja beställa den andra boken, Sanningen om Palestina. Bed att de här böckerna kommer ut och börjar upplysa ögonen på Kristi kropp, på människor som inte begriper vad som pågår nu i Mellanöstern, utan som har blivit indragna, matade utav den här tidsålderns väsende genom media som förmedlar en helt skev bild, som är influerad utav lögnens fader som bedrar hela världen. Det är en strid kring sanningen i Guds ord. Det är vad det handlar om. Så vi ska be för de här böckerna, att Gud får använda dem, att de kommer att spridas till väldigt många. Det andra bönämnet, och det här är jätteviktigt, det kommer att vara en manifestation mot antisemitism i Stockholm lördagen den 27 januari. Det är bara om ett par veckor nu. Så det här ska vi bedja väldigt mycket om. Man har en målsättning att fylla Norrmalmstorg med människor som vill stå upp emot det här judehatet, den här antisemitismen som nu visar sig så fruktansvärt har gjort på gatorna nu efter kriget bröt ut i Gaza den 7 oktober. Där man skränar hat emot det judiska folket och förintelse över Israel. Vänner, vi måste stå upp emot det här nu, och jag vill vädja till er att göra vad ni kan för att ta er till Stockholm, till den här manifestationen den 27 januari. Men framförallt bed, fasta och bed om framgång, därför att det är en enorm andlig strid kring det här. Som de vädjar till oss om att vi ska be för den här manifestationen. Så bed att församlingar sluter upp bakom det här. Församlingar i hela Stockholmsregionen, att de pastorer tar sitt ansvar. Kan vi inte stå upp nu emot antisemitismen, då har vi fullständigt misslyckats som kristenhet. Det måste bli en mangrann uppslutning. Bed att det blir en jättestor manifestation på Norrmalmstorg. Därför det är antalet personer som kommer som talar mer, kanske till och med än de tal som kommer att hållas. De kommer bara att höras utifrån det antal som är samlade där, för att det ska få någon uppmärksamhet och någon effekt. Bed att det blir jättestark manifestation. Vi prisar Gud för den manifestationen som hölls på Gustav Adolfs torg i Göteborg för ett par veckor sedan var det väl nu, och som var till en sån enormt stor välsignelse. Så nu ska vi be om en ännu större manifestation i Stockholm den 27 januari på Norrmalmstorg. En av företrädarna, Marco Strömberg, skriver om det här i Världen idag. Med tanke på antisemitismen som växer i vårt land, något som förstärkts genom de Palestina-demonstrationer som har hållit sedan kriget i Gaza startade, behöver judarna allt stöd de kan få nu, säger Marco Strömberg. Vi vill visa dem vårt stöd och att vi står upp mot antisemitismen i Sverige. Det handlar alltså inte om vad som primärt händer i Mellanöstern, utan att vi alla visar solidaritet med judar i vårt land, att de ska kunna känna sig trygga i Sverige. Judar är livrädda idag i Sverige. De vågar inte visa sig öppet. Vi måste träda upp till försvar ifrån dem. Vi måste be för den här manifestationen, vänner. Marco Strömberg avslutar: vi vill med detta visa solidaritet och stöd så att judar kan få möjlighet att leva utan hot och trakasserier i Sverige.
Kom ihåg att det som drabbar judarna, det kommer aldrig att sluta med judarna, utan det kommer alltid att fortsätta till andra grupperingar. Och de som står näst i tur är de kristna. De här nu Palestina-demonstranterna, de har skrikit i årtionden i Mellanöstern. Först lördagsfolket, sedan söndagsfolket. Och nu är det judarna som står i fronten, nu är det de som är utsatta. De blir förföljda över hela världen. Om inte det här stoppar nu, så kommer de kristna att drabbas i nästa omgång. Låt oss stå upp nu, medan det fortfarande finns möjlighet att kunna göra motstånd. Så vi hoppas att alla, han fortsätter att skriva så här i Världen idag, Marco Strömberg, vi hoppas att alla vill delta och visa att vi står tillsammans med judarna i deras utsatthet. Förhoppningen är att människor från olika bakgrunder och ideologier vill vara med och visa sitt stöd för judarna. Be att rätt politiker ställer upp. Det här är jätteviktigt. Så låt oss fasta och be för den här demonstrationen, manifestationen på Norrmalmstorg den 27 januari i Stockholm. Jätteviktigt. Så det är det andra bönämnet. Det tredje bönämnet, och det här är väldigt spännande, jag ska inte säga mycket om det nu, men vi kommer att återkomma till det. Det är att det kommer att bli en bönefrukost för Jerusalem i Stockholm den 4-5 april. Och det här kommer att hållas på Grand Hotel i Stockholm. Och målsättningen är att vi ska visa stöd för Israel nu ifrån Sverige. Men det här kommer att påverka inte bara Sverige, utan också de övriga nordiska länderna. Jag kommer att säga mer om det här framöver. Men jag kan bara säga så här, att 20 knessetledamöter i Israel kommer att komma till den här bönefrukosten. Och det kommer att vara flera politiker ifrån inte bara Sverige, utan också övriga nordiska länder som kommer att komma, framträdande personligheter, för att be om fred och frid för Jerusalem. Väldigt, väldigt viktigt att bedja för detta. Jerusalem Prayer Breakfast, Jerusalem Bönefrukost, Stockholm 4-5 april. Det fjärde bönämnet här, det är det här bönehuset på Svalbard. Jag hinner inte säga mycket om det heller nu i det här budskapet, men det här är ju, bygger på det som står i Jesaja kapitel 62. Jag läser det återigen här, för det sammanfattar bäst vad det här handlar om. Vi ska bedja om ett bönehus där man börjar bedja nu för Jerusalem, för Israel och för väckelse i Europa utifrån jordens yttersta hörn. Det står i vers 11 så här i Jesaja 62. Se, Herren förkunnar till jordens ände. Och Svalbard är jordens ände i norr ifrån Jerusalem. Säg till dottern Sion, alltså till Jerusalem, se, din frälsning kommer. Se, han har med sig sin lön. Det här väckelsen nu genom hela Europa. Hans segertåg går framför honom. Man ska kalla dem det heliga folket, Herrens återlösta. Och du, Jerusalem, ska kallas den eftersökta staden som inte blir övergiven. Vi ska be om en stark bönetjänst på Svalbard för Israel och väckelse i Europa. Och vi tror att många kommer att bli kallade av Herren till att åka upp dit en vecka för att vara i bön. Sen det femte bönämnet som vi har, det är Israelresan som vi planerar nu i Norden 7-14 den 30 maj till 6 juni i år. Vi ber att det ska bli en stor resa till Israel för att välsigna Israel, stå med Israel på Jerusalemdagen till minnet av Jerusalems befrielse och återförenande under sexdagarskriget 1967. Det var en profetisk händelse av oerhörd betydelse. Jesus sa, Jerusalem ska förtrampas av hedningarna till dess att hedningarnas tider är fullbordade. Vi står nu i tröskeln till Messias ankomst. Jerusalem står i blickpunkten. Nu ska vi åka till Jerusalem, till Israel, för att vara med på en väldigt stark profetisk resa. Det kommer att vara mycket aktuell undervisning på plats i Israel under den här resan, dels utav mig men också utav min son Johannes.
som kommer att undervisa. Väldigt, väldigt viktig resa och en resa för att välsigna Israel. Du ser information om det här på vår hemsida norden714.com. Snart kommer vi att kunna börja anmäla, ta emot anmälningar också till den här Israelresan. Så kom ihåg de här fem bönämna. Bönämna finns alltid i beskrivningen under vår YouTube varje vecka som vi gör ut. Glöm inte att klicka med tummen upp om du vill att det här budskapet ska spridas snabbare. Och dela det gärna också med vänner och bekanta. Vi går i ett segertåg nu. Gud håller på att göra någonting nytt i Norden. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte som det står i Jesaja kapitel 43? Tack för att du är med. Tack för ditt ekonomiska stöd. Vi är så tacksamma till Gud och till alla givare att vi kunde genomföra konferensen i Kalmar som ju kostar väldigt mycket att arrangera tack vare ert givande. Så därigenom kan vi fortsätta att utveckla den här bönerörelsen. Så tack för att ni står med oss. Tack för att ni ber. Vi fortsätter bönekampen för väckelse och genombrott i Nordens korsmärkta länder. Gud välsigna dig. Shalom. Vi är så tacksamma till var och en av er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på SoundCloud och iTunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.